Oj! Fredag den 13. Nej, verkligen. Nej, verkligen dött. Nina. Där är vi. Lappland, Jämtland, Norge. Så har vi den här. Ghostbusters. Det är röda. Redo för dagens rapatser. Det här är bra. Wow.
wanting, needing, bleeding, unwind me, upholding the ways of your tollings, unwind me. Thank you.
jävligt hård dag. På fjället och på Gaustälven. Och grabbarna är trötta. Men inte Pelle. Nej.